Haggrummer Johansen, Stjørje Deep. Nu är Jesus i Deep. Vad helt om en sort tilltag? Jag hade det supertilltag, dejligt, hyggligt och tar det sått lag om i kväll och lukta kaffe och kakor och det är en helt annan stämning i kväll än vad det är vanligtvis. Det är ordentligt, det är jag glad för. Höll ner pinta ett ändamål och stearinlösort. Det är ju snäga man säger vanligt i vikskift nu. Höll ner allt någonstans och om Sverige nytt nu och vi vet att allt stearinlös men det ska göra rätt. Det är extra hon allt kväll och alla trapporna är ljus, alla den levande ljus och golven så det går väldigt gott. Här kan man nog sådär ta det att lära kväll och försöka kväll. Men det är överlyckligt det. Till en sort tilltag som är alltså inte religion vantar man att så kan vara användande jag någon Ta först främst meningen vi kvällt någon är att visa att vi är 2011 att det är plats för alla människor och om vi ska vara en kvar för öron och till det som det är inte till att få folk som kommer här viktigt som beinleisla är nu eller överåt eller inte det är slästa det var ett stort tilltag som vi servering för öron och det hade det super dejligt. Men ändå alla folk vikskift någon här och här vikskift så vice versa. Vantar man ganska att onkla den folk som kommer om man är då familjevästej och kanske blir gänger mer regeliga. Jag långt säga onklan in här som gänger som är väldigt lejarkväll och fruktjakväll och såna som är kväll och det är super och det är plats för Atlant. Kanske för båda här. Allt om att. Hagrum Hansen, Stjørje Deep, tack för samtalet. Så tack.